Då var det dags igen. Vi ska prata om de här två matcherna vi har spelat samt försöka summera oss på ett eller annat sätt inför den kommande matchen här då i Ettan Södra mot Oskarshamn. Till att börja med då, Kviding hemma och Utsikten förra veckan borta. Båda matcherna har resulterat i förluster tyvärr. Vad känner ni två om insatserna från våran sida? Börjar målvaktstränare Sadi Eljadari. Nej, men det har ju liksom varit lite tufft. Vi har haft tuffa starter senast borta med rött kort ganska tidigt och spelar med man mindre hela matchen. Ja, det är väldigt, väldigt tufft när vi får den uppförsbacken väldigt tidigt. Spelmässigt tycker jag ändå vi gör det helt okej, defensiven. Men det finns ju både godbitar och mindre bra bitar. Ja, det är klart mot Kviding där så sved väl lite extra på hemmaplan där att vi inte kunde få med oss de tre poängerna vi ville ha och verkligen hade behövt. Vi krigar tappert in i det sista med både smällar på den ena eller den andra spelaren. Den var tuff. Den fick vi smälta några dagar innan vi kunde ladda om. För återigen så gör vi helt okej prestationer ute på fotbollsplanen. Och tittar vi på prestationer som i sin tur ska leda till ett resultat. Då är det ju nästa match då. Och den var ju mot Utsikten och visste vi också skulle bli väldigt tufft. Lite för många spelare borta. Kanske för att kunna få den stabiliteten som vi hade önskat. Då var det ju andra spelare som fick kliva fram, lite yngre spelare. Och det är ju deras chans att visa också när andra faller ifrån att man vill ta den platsen. Tyvärr så är det ju återigen som du säger att det kortet spelar oss ju i ansiktet att vi verkligen tar för många gula och för många röda kort som gör att vi hamnar i en uppförsbacke ganska tidigt i matcherna. Och då hinner vi aldrig liksom göra oss rättvisa på något sätt även om vi pratar om bra prestationer vi spelar med en man mindre. Men hur lätt är det att värdera mot vad motståndaren gör när vi är en man mindre? Hur mycket trycker de på som att det skulle kunna vara 11 mot 11 då, så att säga? Precis som du säger, väldigt många kort tyvärr har det blivit den här säsongen. Vad tänker ni att det kan bero på just att vi plockar så många kort? Nej, så vi pratar ju ständigt varje vecka, varje träning med i gruppen om att liksom vi måste vara väldigt noga med det vi gör ute på planen och liksom ta jobbet, löpa, inte ta massa onödiga gula och riva och slita för mycket. Men det är väldigt mycket liksom som sitter i skallen på killarna. Det är väldigt svårt, man kan sitta och prata om det väldigt, väldigt mycket. Men det är klart, adrenalinet pumpar ut på planen och det är klart, ibland går det lite för fort och som sagt, då är det ju svårt att göra saker ogjort när det redan har hänt. Det är väl lite så det är att vara ett bottenlag, att man får inte mösa det där riktiga som man verkligen behöver. Så svårt att förklara och sätta exakt fingret på. Vi hoppas ju nu de andra matcherna att vi får till det och verkligen kan visa oss från vår rätta sida. För det är inte ett slaget Linköping City på det här sättet vi kommer att se framåt matcherna. Utan det är råtaggade killar och vi har haft en väldigt, väldigt bra träningsvecka. En av de bästa på länge. Så att det jag säger och sa till tidningen också att jäklar vilket härligt gäng. Om det här hade varit omvänt att vi hade legat i toppen på tabellen, vilka härliga individer att jobba med och var de krigar och kämpar för varandra. Oskarshamn alltså nu på lördag här på Linköping Arena. Deras spelsätt som de använder sig av, kan det på något sätt passa oss lite bättre än de mötena vi har haft här de senaste gångerna? Ja, alltså vi utgår ju från att spela vårat spel och vi vill ju hålla oss till det vi tränar på. Samtidigt vet vi ju att det här är ett lag som ligger i toppen och men de har ju haft lite jobbigt senaste veckan eller två när de har tappat lite poäng. Vi vet att hur de spelar, vi har kollat och vi kommer att ta det därifrån på lördag så
kom ner till arenan så får ni se när vi ger dem en jäkla match. Ja, men så är det. Och Oskarshamn, det är visst, det är ett topplag också. Vi möttes ju på våren, även om inte vi var här som tränare då. Då blev det förlust med 2-1, och medan man ledde också matchen med 1-0 borta mot Oskarshamn. Vi vet också att flera lag som är med och krigar upp i toppen, det gäller väldigt mycket för dem. Det är en mental bit också för topplagen och verkligen vinna vecka efter vecka för att kunna ta klivet upp till Superettan. Det vet ju vi att inte vi är. Vi vet ju nu att det lutar mer åt Division 2. Men vi har inte gett upp på något sätt, utan vi kommer ge Oskarshamn en riktigt bra match när de kommer hit, och vi har krigat något enormt, så vi ska fortsätta att göra det. Samtidigt som spänningen pågår om det blir ettan eller blir det tvåan, så är vi också vidare i Östgötacupen som vi spelar nu. Vi ska spela åttondel på onsdag nästa vecka mot Mjölby Södra 20:30 på Vifolkavallen då i Mjölby. Kommer kuppen att ha en lite större innebörd? Kommer den prioriteras lite mer nu när det inte är kört, men det är ju en lång bit av andra ettan, att man då fokuserar istället på att komma så bra som möjligt för att på så vis kunna sprida ordet om Linköping City och uppåt mot större lag och utåt? Ja, jag förstår hur du tänker. För vår sida, om man tittar på kuppen i Östergötland, så var det väl två lag som ville ha bort det här med straffar inför för året. Att det inte skulle gynna de lagen som kom från de lägre divisionerna. Jag har ju varit på andra sidan och varit tränare för lag i både division 6 och 5 och 4. Och jag är ju jätteglad över att ha straffarna då. Men ska det vara en kvalificering till Svenska Cupen, då vet jag katten om jag tycker det är så bra att man ska ha 4 bonusstraffar på oss. För man ska också veta det, att de lagarna som vi möter är på sin nivå duktiga lag och kommer att kriga och kämpa. Och det är svåra matcher. Därför har vi också sett i finalerna brukar det inte vara Division 1-lag som står där, utan kanske då både Division 4 och 3-lag som står i final mot varandra. Så för våran del så absolut, vi känner att kuppen vill visa upp oss från vår bästa sida. Men vi ser också att det är oerhört svårt om man inte riktigt får hål på ett lag som verkligen krigar för att vinna sitt kanske årets match för dem. Nu är det ju Södra som vi möter. De har vunnit sin serie och gjort det väldigt bra. Har flera duktiga anfallsspelare, kontringsspelare. Så där är det en jättetuff match för oss att ta oss an. Och vi måste ta den på största allvar för att ha oerhört någon chans. Och för att gå vidare i cupen. Sen vill vi. Och vi vill gå till final. Det har vi sagt. Vi vill gå hela vägen i den här cupen. Och ta med oss det här manskapet som kan spela och som vi har friska och tycker är okej för att spela den matchen. Liksom en Division 1-match. Så ser vi på det. Ja, jag instämmer med Pierre. Och alltså det som du säger, vi vet ju att vi slår i underläge liksom. Det är alla lagen som ligger lite högre upp. Väldigt tufft. Det är inga dåliga lag som man möter. Men som sagt, killarna där inne liksom, de kommer ju gå in 110%. Det finns ju, vi kan inte gå ut och snacka om straffarna, vi alla vet om det, men killarna där inne, det kommer vara taggade till 110%, och det kommer vi också vara, och vårat mål är självklart att ta oss hela vägen som sagt. Och sen är det ju liksom det andra motståndet, de ska ju också göra sitt jobb och vi kommer att göra vårat. Då får vi önska stort lycka till både i cupen och redan nu på lördag då när Oskarshamn kommer hit. Lycka till, hörni. Tack.